då får vi se vilken som vinner. Ja. Ja. Resultatet väntar nu. Åtta poäng till. Nummer fyra. 10 poäng till. Nano. 12 poäng till. Nummer 9. 23 poäng till. Torn. Nej! 28 poäng. Till Victoria. Nummer 7. 36 poäng till 6. 37 poäng till 12. 42 poäng till 3. 55 poäng till nummer 1. 59 poäng till. Nummer 8. 'Jag har ont i hjärtat. Lisa Ajax skulle ha vunnit. Hon var bäst. Lisa Ajax skulle ha vunnit. Lisa Ajax. Da. Lisa Ajax, du vann. Jag tyckte du var bäst. För mig vann du. Men hur i helvete tänker svenska folket mig? Hur fan tänker detta jävla folk? Lisa Ajax, du var bäst. Det var bara så. De andra låtarna som tävlade, de var ju inte bra. Lisa Ajax, du skulle ha vunnit. Oh, jag är så ledsen. Ja, det är bra. Hej då. Jag röstade faktiskt 5 hjärtan. 2 gånger ringde jag. Du skulle ha vunnit. I Sverige kommer inte att vinna Eurovision detta år. Det skulle vi om Lisa Ajax skulle ha vunnit.
Melodifestivalen, men det blev ju inte så. Ha det bra, hej då!